I dessa dagar av politiskt kaos och låsta lägen kan det vara bra att komma ihåg att alla partiledare faktiskt varit unga och oförstörda en gång i tiden. Känner du igen alla? Gustav Fridolin, kanske ingen chock att Frido en gång i tiden var en finnig tonåring, men vem sa åt honom att ta på sig de där byxorna, kjolen, vad är det där? Bilden är tagen i augusti år 2000 och föreställer dåtidens ungdomsförbundstoppar. Är du uppmärksam ser du att det är Moderaternas nuvarande partisekreterare Gunnar Strömmer längst bak, och till höger syns näringsminister Mikael Damberg. Mellan Fridolin och Strömmer syns Birgitta Olsson, som för ett par år sedan utmanade Jan Björklund om posten som partiledare för Liberalerna, Anders Wiklund, TT, Jan Björklund och Björklund då, har han också varit ung, jajamensan, så här såg han ut 1997 när han var toppolitiker i Stockholm, Tobias Röstlund, TT, Jimmy Åkesson. Åkesson har pysslat med politik hela sitt vuxna liv, och redan 1998 var han med i lokal TV, då som ung lovande kommunpolitiker. 7 år senare skulle han bli partiledare och 2010 tog han in SD i riksdagen. Men för 20 år sedan var han bara en liten 19-åring med ring i örat, TV4 Sydost, Jonas Sjöstedt. Många tycker att Jonas Sjöstedt ser trevlig ut. Men kolla bara på det här lilla skärmtrollet från 1999, Claudio Bresciani, TT, Annie Lööf. Fanns en tid då centerledaren körde tuffa jackor och modig look. Det känns som att det inte är så länge sedan, men bilden är faktiskt tagen för 10 år sedan, 2008, då hette hon Annie Johansson och krigade mot den omstridda FRA-lagen. Anders Wiklund, TT, Ebba Busch Thor innan EBT blev en rikspolitiker och riksdagsledamot av rang, var hon ung och arg ungdomspolitiker. Här är en 23-årig Ebba Busch i ungdomsdebatt, Claudio Bresciani, TT, Ulf Kristersson. En del personer förändras väldigt mycket, andra förändras lite genom åren, uppe ser. Exakt likadan ut som han gjorde 1999, Ola Torkelsson, TT, Stefan Löfven. Så till listans äldsta bild, en 14-årig Stefan Löfven har the time of his life på ett surläger. Då visste han inte att han nästan 50 år senare skulle bli avsatt som statsminister av riksdagen, Stefan Sundqvist.